Hej kompisar! Hej hej! Hallå? Vänta lite, inte ha någon mitt i kameran. Så, sådär, vi ska göra onsdagsuppdateringen. Och innan någon frågar om vi har sett de nya hästarna som Star Stable har släppt. Ja, det har vi. Men jag tänkte att jag väntar lite, för Star Stable har ju inte skrivit ut någonting om dem. De har liksom inte skrivit att de ska komma eller någonting, men de finns i spelet. Och det går att köpa dem. Så jag tänkte först, men det är bara att jag inte pratar om dem. Men, nu är det ju personer som har köpt dem. Där är en. Eftersom de går att köpa, så det går liksom inte att... Inte spoila. Nej, men lite så. Så man kommer ju se dem i spelet. Där folk springer runt med dem liksom. Ja. Det är många spelare som har köpt dem, har jag sett. Jag tänkte nog vänta tills de skriver ut, tror jag. Liksom. För det är inte så att jag tror att de aldrig kommer komma tillbaka igen. Så ja, strunt samma. Vi gör uppdateringen idag. Och sen så inget fokus på de nya hästarna. För jag tror att Star Stable råkade släppa dem av misstag. Eftersom de inte har skrivit någonting om dem någonstans. Det finns uppdrag. Och sen så finns det ett nytt sätt. Ett nytt sätt. Och det är västernsaker. Men nu känns det ändå lite mer rättvist. För nu är det ett västernsätt, ett resursätt och ett hoppsätt typ. Oj, vad... Alltså det här... Titta här med... Det är en... Var är du, husdjur? Här. Men det är en borste, det är en vattenflaska och det är benigt Men alltså varför är det en nappflaska i? Ja, men det är ju vattenflaska. Sadelväska för fölskötselsätt. Men ditt söta föl förtjänar ett eget skötselsätt. Vilket föl? Jag har inget föl. Kommer vi få ett föl? De kan inte göra så här och inte ge oss ett föl. Sadelväska med hästskötselsätt. Äpplen. Alltså det här med äpplena var ju jättegulligt. Alltså det här ska vi ha. Och det här ska vi ha. Och det ska vi ha. Jag behöver inte... älskar att man faktiskt kan ha... Oj, nej men hallå? Ja men borstar och så. Det är jättegulligt. Men varför är... Vilket föl? Okej, men alltså jag tänker så här, vi gör uppdragen, vi kanske får lite mer klarhet i det här senare. Alltså jag var ju dum igår. Alltså det kanske inte bara skedde igår, men igår så var jag lite extra dum. För jag stod och bytte in saker för mina poletter, så nu är jag bara 12 kvar. Nu är jag inte köpa något av det nya ännu, får jag vänta. Men titta de här västernsakerna, Olivia, har du tittat? Åh, det linnet var faktiskt fint. Det var jättefint, jag använde väldigt sällan linnen i Star Stable, men det här var riktigt fint. Jag är som sagt lite mätt på västernsaker, men de här gillade jag. Alltså jag tycker om sadeln, bosalen och schabraket. Benlinderna är inte riktigt min grej, inte handskarna heller. Chapsen var, alltså de är jättefina. Det är bara det att jag är så himla dålig på att använda västernsaker. Alltså titta de svarta och vita rosorna. Mm-hmm. Mitt former emo kid är så glad just nu. Örhängena är också jättefina. Alltså jag hoppas, när de väl uppdaterar karaktärerna, så hoppas jag på en frisyr som är, ja men så att man ser öronen liksom. För jag har ganska mycket accessoarer som jag inte använder, för att de syns inte på min karaktär när jag har det håret. Men samtidigt så fort jag byter hår så byter jag tillbaka efter ett litet tag. För jag bara, nej det är inte jag. Det känns fel. Titta vilken fin svansrosett. Den är jättefin. Nej, men det är mycket varför jag använder den här frisyren nu, för att jag faktiskt ser öronen. Men jag förstår det. Jag vill också, men jag är för feg för att byta. Det känns så fel. Det känns liksom jättekonstigt. Är det något nytt här? Vi har inte ens gjort uppdragen än. Vi bara tittar på saker. Är den här kaninen nu? Har inte jag den här kaninen? Köpte inte jag den? Nej. Är den ny? Nej, den kom förra gången, för jag har den kaninen i väskan. Ja, det är ju för att den kostar 70 vårpoletter. Jag måste samla mer vårpoletter så att jag kan köpa allt jag vill ha sen. Jag bara varit... Jaha, du menade den... Den svartvita. Ja, jag trodde du pratade om den gråa kaninen. Men först. Nu ska vi se, var är fröken Tern då? Hon är där vi började, där är hon. Var började... Där är hon ju! Jag har hittat henne, Olivia. Hon är här där vi började. Där var det ju. Skottsvandrande djur. Ska vi ta den först, kanske? Mm. Är du eller jag Tern?
Scott Buttergood hade med sig en supergullig flock med djur till festivalen, men av hans ansiktsuttryck och döma så tror jag att han har hamnat i knipa. Du borde prata med honom och ta reda på vad som har hänt. Jag undrar vem som lät den här snubben anmäla sig som festivalvolontär. Det undrar jag också. Nej men titta, nu får man ju faktiskt lite XP här till karaktären. Ska vi ta det andra? Ja, det är väl lika bra. Välkommen, vill du veta mer om Röda Snörets stig? Som du redan vet så har Jörvikbor alltid haft ett väldigt speciellt... haft en väldigt speciell koppling till hästar. Vi litar på varandra, vi växer tillsammans. Ridturer är speciella tillfällen där vi kan fördjupa banden till varandra ännu mer. Som en del av ryttarfestivalen är Röda Snörets stig öppen och redo för dig och Classy och Amber och Rider att rida på. Varje gång du rider stigen så kommer du möta olika människor. Jag har också hört rykten om att vissa ryttare har stött på en del väldigt mystiska saker. Oh, oj, vänta, det är till uppdrag. Men alltså, jag ser inte om du ska stå på mig. Om du vill veta mer om Röda Snörets stig så borde du ta dig till Fairgirl. Skogvaktaren Astrid hjälper till där ute. Ta dig dit och träffa henne. Är det en ny NPC då? Just det. Om du undrar hur du ska ta dig till Röda Snörets stig så har vi ordnat fram en transport som tar dig dit på nolltid. Du hittar den där borta vid skogvaktarnas läger. Prata med Josef. Han kan ta dig dit. Alltså jag älskar den här nya fast travel-funktionen de har lagt till. Amazing! Ja. Var är Scotty boy? Där borta är han. Var är där borta? Var är... Där är min Olivia. Här är han. Men oj! Du råkar inte ha sett några djur som vandrar runt helt planlöst, va? Djuren skämmer ut mig när jag för en gångs skull försöker vara en god... Göra en god gärning och volontärjobba på festivalen så går allt åt skogen. Jag vet inte hur djuren lyckades rymma, men jag måste få tillbaka dem innan någon märker och tycker att jag är en rodeoclown. Vänta lite. Misstänker du att det är sabotage? Det kan ju vara, nej knappast, jag tänkte säga varulvar, men det är ju inte fullmåne, snömannen kanske, inte det. Ja, hur som helst, djuren har säkert inte hunnit så långt, kan du hjälpa mig att hämta tillbaka dem? Åsnen och fölen blir nog busenkla att hantera, de är väldigt nyfikna och kommer följa dig tillbaka hit. Korna och fåren och andra säger, åh nej, låt oss bara säga att de gillar att låta dig göra jobbet. Du behöver valla dem genom att rida bakom dem. Nej, jag vill inte det. Toppen! Säg inte till någon att det är jag som har tappat bort dem från första början bara. Okej, vem skulle det annars vara? Små rimningar. Jag skulle vara tacksam om du hade tid att hjälpa mig hitta åtminstone ett av de försvunna djuren. Djuren kan inte ha sprungit iväg för långt i Moorland, så förhoppningsvis blir det inte så besvärligt. Jag känner att det kommer bli jättebesvärligt. Men man får 100 XP till hästen, så att det är okej. Jag antar att man bara får springa runt som i... Alltså, ja, men på ranchen. Ja. Jag antar det är liksom så att man får springa runt och alltså leta. Jag lär ju bara få djur som behöver vallas för att det är typ min vanliga tur. Sprang du åt andra hållet nu? Nej. Hey, vad är det du gör? Jag ramlar ner för klippan. Jag har hittat ett bä! Vart hittade du bä? Här nere utanför Halsworth typ. Mellan... Det är ett får och den ligger här och sover. Men jag ska valla tillbaka den nu. Man får 300 XP till hästen också, så jag är ju glad att jag inte tog en maxlevelad häst. Ja, det förstår jag. Men alltså, det är så sjukt hur mycket XP man har... Jag har spelat in ett levelingsäng där jag satt och levlade lite. Men annars har jag gjort... Jag ser också ett föl. Det är ett vitt föl. Annars har jag liksom gjort de här dagliga här. Och deltagit i lite championat. Nej, men snälla, det är Dixie-föl! Olivia, det är ett prick-bibi-dixiföl. Jag har en fuchsskäck. Ja, fast jag har ett prick-bibi-dixiföl. Det var meant to be. Den där är min nu. Alltså, Scott kan inte ta den. Nej, du har paxat den. Ja, det är faktiskt min. Åh, vad gullig. Alltså, det är det sötaste jag vill ha. Åh, där är ett tillföl. Men jag såg att det var också ett får där borta. Men jag hämtade sen. Jag orkar inte valla två på så många gånger. Titta, det ser ut som en... Men alltså, gud vad söta.
Det är så kul att se föl i andra färger. Det jag skulle säga var att jag har typ inte levlat så mycket, utan jag har gjort de här dagliga. Och min häst som jag köpte, det var förra veckan som festivalen kom. Den jag köpte då, den är liksom level 14 nu, utan att jag typ har gjort någonting, känns det som. Man får så himla mycket XP. Jag har typ gjort djuren på ranchen och sen de dagliga. Hur många djur var han Fyra. Fyra. Så då antar jag att det är lika många, om man kan göra det här varje dag så är det ju lika många som på ranchen. Och det är ju riktigt nice om man inte vill springa och göra vanliga tävlingar. Men alltså jag är bara så här fascinerad över att de har andra färger än vad de har på ranchen. Ja, mitt får var de... svart. Och sen så har jag ett BB Dixieföl och så ett föl som är svartbrun-ish typ. Kan du gå och lägg dig hos husse nu? Och så stannar ni där. Pratar du om Trio eller? Va? Nej, jag pratar om djuren. Ja! Jag trodde att Trio kom in och var typ jobbig. Nej, han ligger och sänger. Han ligger och sover i sängen. Bakom mig och är jättenöjd med livet. Han fick tuggis ben för att han skulle ligga här och vara snäll och tyst. Det brukar han vara, ja, alltså annars också. Men nu fokuserar han på det. Och så, jag tror att han har ätit upp det för nu ligger han och sover. Har du hittat alla fyra djuren? Jag har hittat alla. Jag hade två stycken får och två föl. Så jag har vallat fåret och tagit med fölen. Och nu ska jag valla det sista fåret. Alla mina var här nere runt... om man typ mellan champet, smedjan och stallet, om du förstår vad jag menar. Alltså som min cirkel typ. Så jag har ingen aning om hur långt bort den kan vara. Det här får lite brunt. Alltså det bräker så mycket. Ja, jag ska hitta mitt sista djur, för jag hittade tre. Så jag ska bara hitta mitt sista vart det nu kan vara. Springfåris. Men det är så svårt, tycker jag, att leta innan man har lärt sig området. Ja, när man inte vet på vilka ställen man ska börja leta ens. Ja, men precis. Sen absolut är det kul, men man blir lite så här frustrerad när man inte hittar... Eller jag blir det i alla fall. Jag blir väldigt frustrerad. Ja, men särskilt om det är nya grejer och man vill göra andra saker också, liksom. Och man bara, men hallå, kan ni bara gå hem? Så gå och lägg det där nu. Mina får sover och mina föl står här. Nu är jag färdig. Nice. Nu har jag redan 29 poletter. Vad var det jag sa att vi hade när vi började? 12, tror jag. 12, ja. Tror jag. Ja. Det går fort nu. Ja, så känner du att du vill fortsätta och inte vänta på mig? Nej, men gud, när jag väntar på dig. Där, jag hittade en ko. Ja. Ska du valla tillbaka den? Ja. Är den långt bort? Nej, den är typ vid hindren som man rider i championatet. Hindren som man rider i championatet? Nu ska vi se om det Hailey Tingle fungerar. Det är något jag och Olivia brukar skämta om när vi skämtar om att vi är samma person. Särskilt när vi har spelat Prop Night och vi har hittat varandra. Alltså så här, ja. Man känner av att det är en annan Hailey i närheten. Ja. Nej, jag tror jag är jättesnik och sen så blir det bara bam och så blir jag tagen. Du tycker om när jag slår dig med klubban. Jag tror inte ens jag har haft någon klubba. Jag har typ haft en struntsam. En kniv. Ja. Jag hittar inte dig. Hur? Och undrar... nej, var Hailey Tingle lite off? Ja. Nej, men cool. Det är ju ingen här, hallå? Åh nej. Åh, där var en spelare. Jag trodde att jag inte såg någon igen. Jag är vid skott igen. Jaha. Ja, jag vallade på för jag bara, oj, jag måste skynda mig. Ska vi rida bort och göra röda snöret? Har du fångat alla fyra nu då? Ja. Men då går vi och gör röda snöret stig. Undrar om de har lagt till något nytt där? Nya saker på stigen eller liknande. Något kanske. Jag har hopp. Ursäkta, jag skulle vilja resa med den här transporten. Ja, du får prata med Josef. Josef! Jag har fastnat! Oh, sådär, oj. Hej Hailey, jag kan ge dig skjuts till röda snöstig. Vill du att jag ska ta dig dit? Ja, det vill jag.
Undrar var man hamnar. Tror man hamnar typ i kampionatet eller där man startar stigen? Där man startar stigen, hoppas jag. Undrar om de har ställt en transport där. För det är jättekonstigt om man bara transporteras dit. Puff, bara släpps ner. Oj, hallå, vad händer? Jag är i min häst. Åh nej, hade du kul på ridturen? Jag är jätterädd. Det var inte min häst, jag var i någon annans häst. Lisa! Ja. Okej, nu lugnar vi ner oss. Välkommen till Röda Snöret Stig, Hailey. Jag är glad att du är här. Låt mig berätta om Röda Snöret Stig. Alltså, jag har hört här innan, men okej. Det första du behöver veta är att du börjar rida på Röda Snöret Stig från den där tavlan där borta. Om du har några vänner du vill rida med så kan ni börja på stigen samtidigt. När du har påbörjat en ridtur så kommer du att se några facklor längs vägen. Om du följer dem så kan du nå toppen av berget. Under ridturen så kommer du stöta på olika vänner och djur. Det kommer att vara annorlunda varje gång du tar stigen. I slutet behöver du knyta ett rött snöre där av namnet Röda Snöret Stig. Oroa dig inte, du får snöret när du börjar rida på stigen. Enligt legenden kommer bandet mellan er vara för evigt om du knyter det här snöret tillsammans med någon du tycker om. Oavsett om du knyter det med en vän eller en häst. En sista sak, det är bara att prata med mig om du vill återvända till huvudhubben. Jag ger dig och Amber och Classy, va? Ja. Just tillbaka. Jag hoppas att du tycker om den vackra Röda Snöret Stig. Okej. Okay. Tack för att du lyssnade på mig, vi ses. Men då tar vi uppdraget och bara, titta, Lisa står där och ja. Söt. Ja, men vi tar väl det daily. Dagligt uppdrag, Röda Snöret Stig. Hej Hailey, välkommen till Röda Snöret Stig. Tack, är du redo att följa Röda Snöret Stig? Ja. Ja, är du redo? Ja. Kom ihåg att du behöver påbörja stigen från tavlan där borta för att få röda snöret. 150 okay. XP till hästen, 100 shillings och 3 poletter. Det är ju nice. Ja, men det står ju en transport här. Vi blev inte bara avdroppade. Jag tänkte så här att det var, du vet, så när de så här flyttar. Har du sett någon gång när de flyttar typ hästar eller kor med helikopter? Och de ja. Så här flyger och hänger under och bara bä. Nej, hästar säger kanske inte bä. De säger bä. Du vet vad jag menar. Jag tänkte att vi typ hängde där och dinglade. Ja. Du klickade på den, va? För jag fick upp att jag skulle rida den här nu. Ja, jag klickade. Jag hoppas du blir kidnappad av ett UFO. Nej, jag ville inte det. Men det hade varit lite roligt. Jag kan komma och rädda dig sen. Sen? Ja, men ja, du måste ju vara där först för science och så. För vetenskapens skull. Jag rider alltid i busken här. Jag är en fuskis. Nu rider vi på stigen så som det är menat att man ska rida på stigen, unga dam. Ja. Jag vill... Tror du jag kan fortsätta samla potatis i år? Jag ska ha den där sidan med potatis alltså. I min garderob. Det är bä! Ja, jag undrar om vi ser samma saker då. Åh nej! Okej, okay. det var ett mullvadsfår. Det så grävde sig ner genom marken men sen kom det upp igen. Rar. Rar. Nu har det spårat totalt. Förlåt. Jag ryckte Olivia när hon var alldeles nyvaken. Det kan vara det som är anledningen. Det kan vara en liten... Jag har inte liksom hunnit tygla mig så mycket. Du menar att du är morgonvild? Ja. Ja. Lite. Där är Linda. Hej Linda. Min bä. Va? Nej, jag har Linda. Jag har hej, jag är på väg till Äppellunden med Meteor. Okej. Okay. Hon stannade inte ens. Lite pratat. Ja, ja. Hej då! Nu springer jag. Hej då! Hej då! Okej. Vad är din nästa level? 7? Jag tyckte den var så snabb. Ja, men det står 7 för mig. Där är Idris. It's your boy! Nej, det är en varg här. Idris är en varg. Shapeshifter och så. Så din utvalda väg leder dig till slutet av den här stigen. Får jag följa med, Kjeri? Kanske nästa gång! Det var inte menat just nu. Nej, det var det inte. Låt mig vara... Det är så creepy och så... Här fick jag en gång en potatis i huvudet och fick nätverksfel, det är sant. Amazing. Vill du ta stocken eller vill du ta vägen? Åh, där är Linda. Jag går här. Jaha.
Vadå, jaha? Jag kommer ramla ner. Här nere är den varg. Akta dig, Aja. Va? Va? Akta dig för vargen. Men vad kallar du mig? Oj, den är farlig. Herrar. Nej. Vad? Jag kallade dig för Hia. Vi tittade ju på bilder igår när du var häxa. Nej. Men du flaggar runt i mitt stall, Olivia. Jag fick ingen potatis. Inte jag heller. Nej, där öppnar man inte bägen. Nej, man öppnar den på i det här spelet. I som är inventory. Jag vet, men... Jag... Ja, men det känns så fel. Så där. Alltså, nu har jag 32 polettisar. Jag kanske inte ens har fått några poletter än. Kanske man får av henne. Tyckte du om stigen? Ja, nu fick jag. Så nu har jag 35 polettisar. Jag är 23. Tror du vi kan rida den en gång till nu? Alltså att det här var som ett uppdrag. Nej, vi tog den som ett blott uppdrag, eller hur? Ja. Ja, då borde vi inte kunna göra den igen. För nu... Ja, friridning med Maja och Ellie igen. Vad ja, gör du? Va? Jag såg det där. Oj. Men alltså, jag vill gå ner här. Jag vill fortfarande veta varför vi kunde köpa en fölskötarväska. Ja, alltså, Amber är låglevlad och tycker inte det här är så roligt. Nej, nu struntar vi det här. Ska vi ringa hem istället, eller? Nej, men jag tror vi har... Har vi inte ett... jag tänker att vi kan ta transporten direkt. Vart ska vi ta transporten? Till vad? Vad ska vi göra? Vi har ju typ gjort det som är nytt. Tror jag. Vi har tittat på de nya sakerna och vi har gjort de nya uppdragen. Jag tror inte vi kan göra så jättemycket mer, liksom, eller? Är det, men ska vi inte tillbaka till Tärn, kanske? Eller jo, det kanske... Där. Nej, men alltså nu, Amber, är det nog... Vad är det här för tramserier? Det var bara ett litet stup. Ja, men alltså det var liksom inte ens ett stort stup. Och hon bara, nej. Så... När man får ta den långa vägen. Ja, alltså ska jag behöva rida som det är meningen att man ska rida? Vad är det här för värld vi lever i? Är du vid transporten? Jag är ju bakom dig. Oh, jag trodde du hade sprungit för mig. Men kan vi inte åka tillbaka? Nej, vad taskigt! Ja, men jag ringer hem. Men jag är inte... Varning. Jag är inte ute på en terrängritt. Jag har ju slutfört den. Det kan ju inte bli... Vi har ju inte klickat på tavlan här, så det kan ju inte bli att vi har tagit den på nytt. Ska vi springa upp och se om det är något... Ja, jag vet inte om vi har missat någonting, liksom. För jag har ju... Men jag har fått ett nytt snöre. I väskan. Fast jag lämnade mitt där uppe och lämnade in uppdraget. Ja. Huh. För att vi tog ju liksom inget nytt. Vi bara sprang ju hit. Nej. Oj, vad du är snabb. Åh, Concord! Åh! Oh. Och Anne. Men alltså, Concord är så söt. Anne är den sötaste. Mm. Åh, svampar. Nej, Olivia. Det där lät inte så bra. Ja, men det var en svampcirkel. Mm, klart det var. Hia. Är det? Det är inte jag som hittar svampcirklar. Jag såg ingen. Mm-hmm. Det är heller inte jag som svävar i luften i andras hemstall. Det var ju Starshibes fel. Här var ju för sig en svampcirkel, men den kom efter att jag såg dig, så du lämnade den. Nej, jag såg ingen där. Jo. Oj, vad är det? Vad är det där? Vadå? Jag har en grej att plocka upp där. Jag har en grej att plocka upp här uppe. Hoppa. Vad är det där? Det är en sopkvast. Ge mig den. En kast 12. Kvast 12. Handtaget är så välpolerat att du ser din egen spegelbild. Okej. Okay. Oj. Den åker in i min... Oj! Va? Jag hoppar ut. Jag skulle gå på den här och så råkar jag hoppa ut.
Jag har en sida i min garderob där jag bara så här pryttlar jag har fått från Röda snörets tid. Same. Alltså hör du hur högt fossen snarkar? Jag fattar Nej. Inte hur en så liten katt kan låta så mycket när den snarkar. Din mick tar inte upp den faktiskt. Bra. Inte via Discord i alltså, alla fall. Alltså det är ju gulligt men det låter väldigt högt. Tur slutförd. Tur slutförd, ja. Men jag fick inget nytt för den. Åh, oh, man pratar med Astrid här så kommer man tillbaka. Alltså, dum och dummare ut och gör uppdrag idag. Det är så vanligt när vi ska göra någonting. Vi är så exalterade och så tittar vi inte och bara... Och sen bara, oj då. Välkommen tillbaka. Jag tack, åker tack. Fortfarande. Sådär. Vänta nu. Det är blodkruken. Det går dåligt. Så. Sluta skratta åt mina olika... Men man kan inte prata med den. Nej, men då är det väl ingenting Nej. Just nu. Mer. Men då har vi gjort allt för idag, tror jag. Ja. Eller är det något mer någon annanstans som vi har missat? De har väl inte lagt till fler saker någon annanstans? Jag kan kolla i shoppen här om vi har något nytt. Det är nya saker här! Var är det? Den man köper för Starcoins. I den man köper för Starcoins? Är den här? Oh, det här hade jag missat om du inte sa det. Alltså det här linnet är ju jättefint också. Nej, alltså detaljerna det på det. Salen var mer fin. Och på salen var jättefin också. Alltså allt är fint. Jag bara utgår från det som jag själv skulle använda om jag köpte det. Alltså alla rosor är så fina men de är så dyra. Alltså 110 starcoins för något som typ bara sitter där. Ja. Den här lilla svansrosetten. Alltså jättefina grejer. Älskar linnet. Det tycker jag är jättefint. Mm. Det andra är väl liksom så här. Byxorna tyckte jag om. Men det är just det. Jag vet inte när jag skulle använda det. Nej. Det är ju just den detaljen. Eller vad man ska alltså säga. Schabraket. Är allt tävlingsbart också? Det ser ut så va? Ja, jag tror det. Ja. Jättefina saker men inget som jag kände att jag måste köpa här och nu så jag köper nu det hellre för shillings eftersom det gick att köpa för shillings liksom. Mm. De har inte lagt till nya saker man kan byta in här va? Nej. Jag har inte bytt in allt än alltså det är så mycket som jag behöver byta in. Ja, nej, men jag tror att vi har gjort alla saker nu som kom i uppdateringen. Jag tror inte vi har missat något. Nej. För jag tror att vi har gjort det som står på nyheterna nu. Sen kan de ju ha lagt till eller tagit bort något. Men det här är det som var nu liksom. Ja. Mm. Var är du ens? Där är du. Ja. Vi ställer oss under den här fina blombågen här. Ja. Så. Sådär. Tack för att du var med och spelade in. Tack för att jag fick vara med. Jag hoppas att du får en jättebra dag. Tack för att du har tittat på den här videon. Hej då! Adjö!